nu är det Berlin, Tyskland, ja. Vi är i Berlin, Tyskland. Men mycket folk här. Vi är i flygplatsen i Berlin, Tyskland. Ja. Nu ska vi leta. Jag vet inte vad vi ska göra. Ja, vi ska byta flygplan i alla fall. Vi ska byta flygplan till vad heter det? Till att åka till Berlin. Det är jättemånga folk här verkligen. Mycket folk här i Tyskland. I alla fall. Men ja. Jag tror att det är den det är inte i Berlin. Alltså, för först skulle vi åka till Berlin i Tyskland och sen ska vi åka från Berlin hela vägen till Rumänien. Ja, och då är vi på väg. Var är vi på väg någonstans nu till? Hallå mamma, var är vi på väg sen till? Ja, var är vi på väg nu till? Terminalen. Vi är på väg till terminalen. Det finns gul bärsa taxi. Ja. Vi är i Berlin. Ja. Men jag vet inte om ni har mig för att det är mycket ljud. Ja. Alltså det är jättemycket ljud här. Det finns ju mängder många människor. Det finns ju dömt många. Men jag vet men ja. I alla fall. Nu letar vi efter terminalen. Terminalen! Vi ska inte direkt hoppa. Men vi måste leta efter terminal. En terminal! Oj! Då. Så ses vi snart igen. Hejdå! Min Rumänien resa inte börjat än.